Hej, du är välkommen till min värld. Det är det som det är min bokhandel och jag driver det här bokhandeln, du vet det. Kanske du känner till det. Mitt namn är Nemat Ali Moradi och Nasrabadi. Det är som nästan långt som hela alfabetet. Men man kallar mig Namo. Namo betyder okänd. Och jag startade bokhandel 1990 i Jönköping och sen jag flyttade till Stockholm, det var år 2000. När jag kom till Sverige, jag förstod att det är många politiska människor här och de vill ha böcker. Och då jag började starta det här, tänka på det och sen jag startade det. Här har vi persiska litteratur här bakom mig. Det är kända böcker som jag har det här mest och så är fortfarande iranier ute efter sådana böcker. Och det är klassiska böcker. Det är första boken som jag läste faktiskt. Jag kände det är helt annat värld. Så intressant var för mig att man kan ha mycket stora fantasier genom att läsa böcker. Och världen för det som läser böcker blir det mycket stort. Och man lär sig mycket. Det är en vänskap kan man säga. Jag läste min första bok när jag var 13. Det var eftersom hemlandet var nästan böcker var det förbjuden sak. Och det är hela tiden man förvarnades från föräldrar och alla andra. Läs inte böcker, det är farligt. Det kommer från dåtiden. Det är under kungens tid i Iran. När jag var 17 år gammal som vi var aktiva med andra ungdomar politiskt. Och då jag fick fängelse vid den tiden, 7 månader. Ja, här är det, jag hittade det. Ja, den lilla svarta fisken som var viktig under min tid. Det är första boken som jag läste. Och det är en intressant bok. Det här är varför är det bra? Det kräver en förändring i det som man bor. Jag går tillbaka vid den tiden. Och sen jag fick lära mig ganska mycket. Och sen jag fick mycket problem med den här boken. Och det är delvis jag hamnade i fängelse på grund av den här boken. Och det är förstås på persiska. Det här är nu på svenska. Och det är därför det var det som det påminner mig faktiskt. Här är seminarierum. Vi har bokpresentation här. Till exempel imorgon har vi en. Och det kommer folk sitta här och lyssna på det som har skrivit böcker. Och så här har vi DAF och det är som är helt kurdisk som ursprungligen. Det är som vi har här och som ibland kommer kompisar, vänner och det är när de kan de spelar lite grann. Våra föräldrar var rädda och när vi fick problem eller skulle hamna i något problem som de försökte hjälpa oss. Och vi kommer ihåg den, det är då under dåtiden eller kungens tid. När hemliga polisen kommer hem med mig för att hämta böckerna som jag hade gömt hemma och mamma håller på att baka bröd med en stor som ser ut som en spade. Och när jag såg polisen, då kom med spaden mot dem. Vad vill ni ha med mitt barn? Vad vill ni ha det? De sprang ut, de var rädda. Jag tycker att det är viktigt här i Sverige, barn som kommer till Sverige eller föds här
och föräldrar har en utländsk bakgrund. Det är viktigt att för att ha kontakt med riktig kontakt och säga sina känslor med föräldrar kan lära sig språket som föräldrar pratar. Ett barn eller barn till framförallt ska lära sig språket för att kunna säga sin känsla till med sitt språk. Därför är det viktigt att läsa barn med sitt språk, eller hemspråket är så viktigt. Fysiska böcker, det har minskat ganska mycket att läsa hos människor, men eftersom det är mina böcker till specialgrupper och det är som tillhör till gamla generationen eller äldre generationen. Men det kommer många ungdomar också vill ha fysiska böcker. De tycker att det är roligt om man har böcker framför sig och läsa det. Det tycker jag om det. Och det kommer när jag ser dem, det kommer ibland 4-5 ungdomar, tjejer, till exempel kurder eller perser. Jag frågar, vad gör ni? Vi läser juridik. Jag tycker att du ska komma och köpa en bok hos mig. Eller du får gratis också till och med, om du är första boken ska du läsa. Bara säg till, du får det. Men det är jättebra att läsa den. Jag lovar dig att du blir nöjd. Och föräldrarna blir glada också. Dina vänner till och med. Börja!